verkligen. Han sitter där och filmar eller... Men vill jag? Vill du ha ett eget rum eller dubbelrum? The way he shot. Who's volvel botemone. Jag har ont i halsen. Pokémon, men Jag tycker jag lever lite. ja, de var liten. Och titta, det här är Pokémon är bäst. Den heter Horny. Vad sa du att du hette? Den heter så, jag har inte gjort det. Vad Det är heter en den? annan tjej som har gjort det. Och den är fett bra. Och den är rolig också. Den är så Heter den gullig. Horny? Ja, den heter Horny. Det är ju typ kåt. Jag vet, och när andra Pokémon rör den, då blir de till människor och de blir jättekåta. Vad är Pokémon? Ja, den här kommer.